Har nogen her i tinget virkelig oprigtigt troet, at jeg ville trække mig og blive husmor? I så fald kender I mig dårligt. Og derfor vil jeg nu lade det være op til den danske befolkning, hvem de mener er den bedste statsminister for Danmark. Danmarks mægtigste kvinde er tilbage. Borgen, nya säsongen börjar på måndag i ettan. All we want you to do is create something phenomenal that nobody in the world has ever seen before. And that's what I did. Mästerkoreografen bakom Michael Jackson och Madonna. With the Blonde Ambition Tour, Satan has been re-released into the world. And I thought, oh my god, I did that? The man behind the throne, fredag i tvåan. Säsongspremiären av Fashion om tre kvart åker till Berlin och undersöker kärleksrelationen mellan mode och musik. Nu ger vi oss i kast med veckans debatt. Välkomna till debatt. Kristina har tagit semester idag, så det är därför jag står här ifall ni undrar. Senare så ska det handla om det danska skandalprogrammet Blackman. Ni ska få titta lite redan nu faktiskt på hur det ser ut, och jag vill varna för att det blir väldigt naket. Och jag ska säga det att vi är väldigt glada att ha Blackmans redaktör Sofia Fromberg här från Köpenhamn. Så hon kommer senare i programmet. Men vi ska börja med, var det rätt av Socialdemokraterna att peta Omar Mustafa? Eller sänder det en signal att man inte kan vara troende muslim och få sitta i partiets ledning? Och så här har de senaste veckornas turer sett ut. Islamiska förbundets ordförande Omar Mustafa hann bara sitta i Socialdemokraternas partistyrelse i 6 dagar. I lördags blev han uppmanad av distriktet i Stockholm att lämna sitt uppdrag. Och först igår gick ordföranden Veronica Palm ut med en förklaring. Hon menar att Omar Mustafa hamnat i en trovärdighetskris på grund av att han har bjudit in föreläsare till Islamiska förbundet med, citat, förkastliga åsikter. Och på DN Debatt idag kom ännu tyngre kritik mot Omar. Det är den före detta socialdemokratiska riksdagsledamoten Nalin Pekgul som kallar honom för islamist och menar att han är fel person att representera Sveriges muslimer i partiet. Men det riktas också massiv kritik mot Socialdemokraterna. Många menar att Omar tvingades bort på grund av ett mediedrev som partiet inte har lyckats hantera. Mm. Och jag ska börja med att säga välkommen till Vivian McDisi som sitter i Socialdemokraternas partistyrelse. Gjorde ni rätt som petade Omar Mustafa? Jag tycker det var rätt att man markerade tydligt att vara ordförande i Islamiska förbundet är inte förenligt med att sitta i partistyrelsen, av den enkla anledningen att vi står på helt olika värdegrund. Vi har helt olika ideologi. Och man måste ställa sig frågan om det är rimligt att Socialdemokraterna ska legitimera Islamiska förbundet. Att vara ordförande i Islamiska förbundet, det är man inte på deltid. Man är det inte på heltid, man är det alltid. Man är en symbol för Islamiska förbundet. Och jag tycker att det är viktigt att vi tar den här debatten och diskussionen. Och det här handlar inte om att vara muslim och aktiv i Socialdemokraterna. De som faktiskt har reagerat starkast när veckan har hört av sig till mig, det är muslimer som har varit riktigt upprörda. Jag är stolt över att Socialdemokraterna tar den här diskussionen. Och jag är stolt över att Stefan Löfven har markerat tydligt att vi står för alla människors lika värde. Till skillnad från till exempel Fredrik Reinfeldt som har en riksdagsledamot, Waberi, som har också varit ordförande i Islamiska förbundet och som förespråkar sharia-lagar. Och där har faktiskt Socialdemokraterna varit tydliga till skillnad från till exempel Moderaterna. Okej, okay. Ja, nu är inte de här då. Men ja, Mohammed Karaki som inte bara då också tillhör Islamiska förbundet och du är också nära vän, ska vi säga, med Omar Mustafa. Jag antar att du inte delar den här åsikten att det var rätt att peta honom.
Nej, självklart inte. Alltså, egentligen det enda man har gjort är att man har gett en signal om att en aktiv muslim i det muslimska civilsamhället har inte plats i socialdemokratin. Och om inte en aktiv muslim har plats i Sveriges största parti, vad har de plats i så fall? Och det här är väldigt allvarliga signaler för de som kanske inte ens är så pass aktiva men ändå har en stor respekt och där egentligen den stora muslimska grupp som ger legitimitet till Islamiska förbundet. För jag hörde att hon sa att Socialdemokraterna ska inte ge legitimitet. Vi behöver inte legitimitet från socialdemokratin. Vi får den av de muslimska deltagarna som kommer till vår verksamhet eller som är medlemmar i vår organisation eller i det förbundet. Så här är det väldigt viktigt också att påpeka att det är ett stort fel, anser jag, att ta bort Omar. För att man har egentligen förlorat en kompetent person som jag tror att Makdisi, jag vet inte hur många hon har träffat honom överhuvudtaget för att kunna bedöma om han är en lämplig person för socialdemokratin överhuvudtaget eller inte. Ja, vilket svar på det? Ja, jag måste säga att i partistyrelsen så har det suttit personer med olika religiös uppfattning, bland annat muslimer. Så det här handlar inte om att vara muslim, det här handlar om att vara ordförande i Islamiska förbundet. Och jag har varit väldigt tydlig med att... Varför går det inte att förena det då, menar därför du? Därför vi har så fundamentalt olika värdegrunder. Och jag har varit... I vilka frågor till exempel? Eller något många du frågor. På? Islamiska förbundet står en väldigt konservativ syn när det gäller islam. Och de representerar inte Sveriges muslimer. De representerar en väldigt liten del av Sveriges muslimer. Och jag vill också säga att jag tycker det är synd. Jag beklagar det mediedrev som Omar Mustafa har som fått utstå. Som du dessutom har varit med. Fatima Dobakil, välkommen. Vad sa du? Som du har varit med. Ja, men alltså, Makdisi har ju varit med och drivit det här drevet vidare med ogrundade anklagelser, falska anklagelser, rena lögner. Vad tycker du är de falska anklagelserna då? Nej, men alltså att man kopplar då Omar Mustafa till att vara antisemit, till att vara homofob, till att vara en kvinnoförtryckare. Alla de här sakerna får ju förekomma i en tid då där muslimer är alla de här sakerna. Så att Omar Mustafa i sig kan inte stå för demokratiska värderingar. Han kan inte vara en person som står för alla människors lika värdighet. Makdisi är ju själv jurist, så har hon sagt många gånger. Och som jurist så är det oftast att man ska se en människa att den ska först ha alla möjligheter att förklara sig. Men hon har ju dragit igång liksom att Omar Mustafa måste ju vara en islamist som mer eller mindre väntar på att ta över Sverige och införa sharia-lagar, precis som hon säger här. Vi måste ju säga det att han har ju gått ut i Aftonbladet och tagit avstånd och sagt jag är inte homofob, jag är för kvinnor och mäns lika rättigheter. Så han har ju inte försökt nog då? Det var eller? Därför jag gav mig in i debatten. Jag gav mig in i debatten just för att flytta strålkastarljuset från Omar Mustafa. Det var det jag försökte göra och ställa det istället på Islamiska förbundet. För det här är inte en personfråga. Det här handlar inte om Omar Mustafa. Det här handlar om att vara ordförande i Islamiska förbundet. Och det är inte förenligt med att sitta i partistyrelsen. Jag önskar att Omar Mustafa hade avsagt sig ordförandeskapet i Islamiska förbundet, för då hade det här inte varit ett problem. Vad säger du om Lera Karaki? Vi ska säga att vi har bjudit in Omar Mustafa, men han vill inte vara med. Vi har ju två stora problem här. Nummer ett så säger hon att det inte kommer överens med Islamiska förbundets, alltså det går inte överens med, socialdemokratins linje. Och det här är något som andra representanter för socialdemokratin har sagt också. Problemet är att ingen av dem har haft någonting med Islamiska förbundet att göra tidigare, så jag vet inte vad de bygger deras grund på. Och egentligen huvudkritiken mot hela det här drevet har ju varit att de uppgifter som har florerat runt i media har ju varit falska. Bland annat den stadgan som har kallats för våra förbundsstadgar som, hon själv, Makdisi, har hänvisat till. Och sen men hon är ju inte ensam, ska vi säga. Nalin Peggy går ju ut idag på DN stort och säger att det här är en liten sekt. Och men nu kommer vi dit. Vi kan ju diskutera det där också. Så här är det. Nummer ett har ju Islamiska förbundet aldrig sagt att vi representerar alla muslimer. Så det är bara dumheter. Men att säga att Islamiska förbundet inte kan tala i olika saker som man muslimer gör, det är självklart att de kan göra det. Det är en stor organisation. Jag skulle säga den absolut största förbundet inom det muslimska civilsamhället och som har varit grunden till många organisationer som idag är fria muslimska organisationer inom det muslimska civilsamhället. Så man kan inte säga att Islamiska förbundet är ett helt oväsentligt, litet någonting som inte gör någonting. Och sen också en annan sak bara som är viktig också. Här sitter hon hela tiden och definierar att han kan inte vara Islamiska förbundets ordförande och sitta i socialdemokratin. Det här är ett problem. Inte för att socialdemokratin kommer förlora röster som vissa socialdemokrater har börjat diskutera nu. Utan i första hand är det här ett problem mot demokratin. Eftersom man någonstans ger en signal om att vi inte har plats. Och där när en medborgare förlorar
hoppet eller överhuvudtaget alltså synen på det här systemet, demokratin, då har man ju förlorat egentligen som samhälle och inte bara som muslimer överhuvudtaget. För att samhälle, det värsta för det skulle jag säga, det är att medborgarna inte litar på systemet. Okay. Men Alex Bengtsson, jag måste fråga, du är här från tidningen Expo. Man kan väl säga att det var ni som först granskade de här kopplingarna när man bjöd in då personer som ansågs ha antisemitiska åsikter. Varför gjorde ni den granskningen till att börja med? Varför var den viktig? Nej, alltså de här sakerna var ju kända sedan tidigare. Talare som har varit på den här typen av tillställningar har uppmärksammat tidigare i media. Så det var inget nytt. Det som var nytt, det var att nu valdes Omar Mustafa in i partistyrelsen helt enkelt. Han blev en toppolitiker och då tyckte vi att det fanns ett intresse av att fråga honom. Och också berätta om de här personerna som har varit där. Men varför var det viktigt då? För jag tänker, här säger vi, kan man inte se honom som en person då istället för en representant? Men för er, är han en representant? Nej, han också då? Han var ju politiker och också då ledare för den här organisationen som har bjudit in då vissa talare. Men jag tycker det allra tydligaste som har varit i den här debatten som verkligen har spårat ur, där det kommer anklagelser riktat mot Omar som person, mot muslimer i synnerhet. Det visar att vi har en utbredd islamofobi i Sverige. Det visar också den här debatten som har varit att vi också har en utbredd antisemitism och att det finns många människor som inte kan se att de antijudiska idéerna finns kvar i Sverige. Och det var inte den här granskningen viktig då? Alltså det här sitter du. Ni har ju drevat mot Omar. Ni har kommit med falska anklagelser, förtal. Det har redan styrelseledamot Mona Sahlin gått ut och sagt att Omar Mustafa har antisemitiska åsikter. Och sen har ni försökt ändra på det på något sätt. Expo kallar sig själv en antirasistisk organisation. De ska bevaka antisemitismen. Självklart ska man göra det. Men vad som har hänt här, alltså efter andra världskrigets slut, så har ju antisemitismen minskat, tack och lov. Vad är det för belägg för det? Vad som har hänt då, det är att de europeiska antisemiterna har sadlat om och blivit antimuslimer. Och vi ser detta genom att Sverigedemokraterna och många andra partier har fått stora framgångar i Europa. Okay, men där verkar inte du dela den åsikten. Och när Expo gör är att förlägga antisemitismen på muslimer som är i konflikt med Israel. Och i den här konflikten så kan det då komma upp saker som människor säger på grund av ilska eller vad nu kan vara. Och de kan vara ibland helt förkastliga. Men vad jag försöker säga här är att tillskriva de här personerna som Yvonne Ridley, som jag själv har varit avbjudit in, och Tamimi, att vara antisemiter, att vara som europeiska antisemiter, det vill säga ideologiskt motiverade. Det är fel. Det är inte bara fel, det är förkastligt och oansvarigt. Då får Alex svara då från Expo. Det är, när det handlar om de här två personerna, så har de ett gediget register utav uttalanden där man kollektivt skuldbelägger judar. Yvonne Ridley, Yvonne Ridley i det här fallet då, som du har bjudit in. Ja, jag har bjudit in Yvonne Ridley. Kommer bjuda in henne igen. Ja, gör det. Ja. Det är du absolut fri att göra. Ja, Yvonne Ridley har samarbetat med amerikanska högerextremister och till Malaysia. Samarbetat med American Free Press. Hon hyllar en tidigare premiärminister i Malaysia som är ökänd för sin antisemitism. Hon har jobbat för den iranska statstelevisionen som har förnekat förintelsen. Det är fakta. Alltså det här är återigen, det är förtal. Det är förtal, helt ogrundat. Ska ta Yvonne Ridley. Yvonne Ridley jobbar för Press TV. Det vet vi allihopa. Det gör Tariq Ramadan också, som är på Oxfords universitet och professor där. Menar de då att han också är antisemit? Är den forna mayor of London, Don, som också jobbat för Press TV, är också antisemit. Han sitter här och fortsätter det här förtalet och de här anklagelserna. Och vad han gör, han påstår sig jobba för en antirasistisk organisation, det är han spär på de här islamofobiska konspirationsteorierna, precis som hans kompis där bredvid, som också menar på att muslimer är på väg att ta över världen och att vi på något sätt skulle vara antisemiter, precis som europeiskt ideologiskt drivna det får hon gärna göra. Det vi kallar oss för och det vi är att vi är antirasister och vi är antifascister.
Och när man är det, då ska man vara konsekvent. Och det är det oavsett vad rasismen och det kollektiva skuldbeläggandet visar sig. Ni förlägger antisemitismen Karaki, på muslimer. Karaki, jag måste bara fråga dig. Du förlägger det på dig. Och du representerar inte alla muslimer i Sverige. Jag är ledsen. Du representerar inte alla vita svenskar heller, eller hur? Nej, verkligen inte. Vi är klart med det. Men vad jag försöker säga är... Vänta lite, vänta. Jag måste bara ta in Karaki för att säga då. Eftersom du är från Islamiska förbundet, delar du den åsikten? Skulle du bjuda in Yvonne Riley igen? Jag skulle definitivt kunna fundera på det, för vi har ju definitivt sett att det finns många saker som är problematiska i den kritiken som har kommit. Den är klumpad, alla blir antisemiter, många av våra gäster som inte absolut är antisemiter har blivit kallade för antisemiter. Så vi menar att man måste kunna göra den skillnaden. Bara för att göra ännu ett exempel, Azam Tamimi är också en av dem som har kallats för ökänd antisemit, men annat har refererats till Alexander här framför oss i Expressen. Och det här är ett problem, den här killen är en permanent skribent på The Guardian, en person som har väldigt starka åsikter om Israel, det är sant. Han har palestinsk bakgrund, så det är ganska naturligt. Men att göra de här anklagelserna och stämpla alla våra föreläsare på det sättet... Jag vet ju att du, Stephen väldigt... Jugge, säger att du också skulle tänka dig att bjuda in dem. Att det inte är något större problem. Välkommen hit, för att resa lite på det. Jag har varit så fångad i debatten. Vi vill skilja på olika saker. Alltså, att bjuda in folk med förkastliga åsikter är ju inte... Det är därför vi har yttrandefrihet i Sverige. Argumentet för yttrandefrihet är inte bara att låta sådana som vi tycker är helt korrekt prata. Utan även låta sådana som är mer eller mindre dåraktiga. Varför då? Ja, för det första kan det visa sig att de faktiskt har en poäng. Och för det andra, även om de inte har det, så är det bra att vi som då står för det som sant och rätt får träna lite grann. Va? Så att inte demokrati och alla de här rättigheterna, människosynen och så blir det död materia. Utan vi ska ha träningsläger. Därför så tycker jag att man kan mycket väl bjuda in dem. Men det är klart, men, då ska man hålla på nämnt. Men kan också. Du förstå den då, Alex? Att man kan bjuda in ungefär som att nu är diskussionen så här, våga ta debatten. Och då kan man vända på det och säga att Omar Mustafa vågade ta in dem då och så försöka ta debatter med dem. Ja, det är ingen som säger att han gör fel om han bjuder in. Och det är ingen som säger att ni gör fel om ni kommer fortsätta att bjuda in. Då går ni emot vad man själv har sagt, va? Men det är ingen som säger att det är fel. Men då kanske man ska presentera de här personerna vilka de är. Och det här då med att folk jobbat på The Guardian och man jobbar i fina sammanhang och så. Om vi jämför med muslimhatarna, sådana som Mark Stein, Pamela Geller, Robert Spencer och den typen. Det är också människor som finns i väldigt etablerade sammanhang. Men alltså, att jämföra Yvonne Ridley, jämföra Tamimi och Yvonne Ridley, jag skulle kunna jämföra med ökända muslimhatare. Absolut kan jag. Men då fortsätter du ditt förtal. Men Alex är faktiskt inte ensam om det. Att du ville komma in här innan och sa att hon hade fel. Vad heter du? Jag heter Omet. Jag håller med Expo också. Och Vivian och Nalin Baxi. Jag är själv muslim. Och jag är liberal socialdemokrat och jag har röstat på Socialdemokraterna. Och jag kommer rösta på Socialdemokraterna. Okay, du kommer inte över jag är inte partiet. Medlem, men jag är vanlig muslim. Vad är det du tycker de har rätt då? Det är rätt. Den talaren som heter Salah Sultan, han har extrema åsikter och han hatar judar. Och det finns bevis. Hon säger att det finns inga bevis. Men är det rätt att peka honom för det då? Nu måste vi vara tydliga här. För att nu pratar vi om olika gäster på olika platser. Omar har aldrig bjudit honom. Så det här är också ett problem som egentligen Expo gjorde från början. Ett stort problem. För de sa att Omar hade bjudit in den här personen. Men Omar var inte ens ordförande då. Men får jag bara prata klart? Absolut. Vi måste vara väldigt tydliga. Sen efteråt så har ju Islamiska förbundet gjort sina rutiner. Vi har följt upp. Men sen kommer vi inte gå med på alla anklagelser tills vi själva. Vi har våra premisser för vad som är. Då går vi ut. Vi kommer inte följa premisserna som Expo sätter. Plus att det finns ett annat riktigt stort problem som jag anser och som Expo tror jag också har problem med sin konsekventa antirasism. Och det är att Omar har ju egentligen som person aldrig gjort någonting fel. Även den person som vår herre här syftar på har inte Omar bjudit in. Och där ligger problemet i att Omar har fått ta ett ansvar och man har verkligen strategiskt prickat Omar. Och det, bara för att vara extra petig här, förutom att Mona då har sagt så som sitter i Expostyrelsen att Omar skulle vara antisemit och sen inte kunnat belägga det under en hel veckas tid, så har ju Aschberg också, som också sitter i Expo, sagt bland annat att när någon anklagade liksom Expo för att Mona hade sagt så, då sa han att det får stå för henne. Okay. Och nu ser vi, nu ser vi den dubbla måttstocken. Ja. Att när Mona säger någonting som sitter i Expostyrelsen, då får det stå för henne. Ja. Men när någon kommer till en konferens som Omar inte har
Men jag tänkte faktiskt hjälpa dig, för jag tänkte komma till en grej. Ja, vänta lite bara. För att det är ju faktiskt så att Islamiska förbundet är inte de enda som har bjudit in de här personerna. Jag tänker på UD, Palmecentret. Varför blir det en annan måttstock då för Omar? Absolut. Nej, verkligen inte. Verkligen inte. När det handlar om att Ridley var på riksdagen 2011 var det, du tog med henne dit, Fatima. Då var det Mehmet Kaplan, miljöpartistisk riksdagsledamot, som stod som värd. Och han har tagit avstånd från det här. Hade vi känt till det då så hade vi skrivit om det. Ja. Men jag vill inte bara vara att ta avstånd, utan ni verkar ha väldigt olika uppfattningar om de är antisemiter. Det verkar ju vara där skiljelinjen går. Jag måste bara få säga någonting. Alltså, problemet är här, det är att Expo då, som är en antirasistisk organisation, spär på då de här islamofobiska konspirationsteorierna om att muslimer då, som har en legitim anledning att kritisera staten Israel och de folkrättsbrott som sker där, att de inte ska få säga det. För att om de säger det så är de då antisemiter. På detta vill jag säga att Vivian här har dessutom sagt att man kan inte då vara med ordförande i Islamiska förbundet och vara då i partistyrelsen. Nej, hon ser ett problem med de som bjuds in då. Att hon alltså, jag tycker frågan är större än vem som har bjudits in. Jag tycker det blir detaljer. Det här handlar om värdegrund. Det handlar om ideologi. Det här handlar inte om hur Islamiska förbundet uppfattar sig själva. Mm-hmm. Det här handlar om hur omgivningen uppfattar Islamiska förbundet. Det är en förtroendefråga. Och jag kan säga att den här senaste veckan har jag blivit nerringd av muslimer. Och jag har blivit nerringd av rasister. Och de är förbannade därför de ställer frågan: hur kommer det sig att Socialdemokraterna väljer in ordförande Islamiska förbundet i Socialdemokraternas partistyrelse? Förstår ni vad Islamiska förbundet är? Vill ni legitimera dem? Och sen det andra som de säger är Islamiska förbundet representerar inte muslimer. Och de är ganska upprörda över att man gör anspråk på att företräda Sveriges muslimer. Var det rätt att peta honom, tycker du? Eller har det blivit för lågt i tak internt? Det är både rätt och fel, därför att Socialdemokraterna har två olika linjer. Okay. Alltså här står de inför en grupp människor som har tankegångar som inte riktigt påminner om hur det har varit i Sverige under 100 år. Ja. Och hur ska vi hantera det? Det är en global diskussion om detta, hur ska vi hantera det? Och då säger Socialdemokraterna i sitt nya partiprogram att de ska ha en interkulturell dialog och man ska möta människor med andra referensramar. Och det beslutet, programpunkten, är ju en inbjudan till att man faktiskt ska ha en dialog där man tar och ger. Sen säger ju också Socialdemokrater nu att man inte vill ha folk som har bjudit in sådana med förkastliga åsikter. Alltså då ska man ta avstånd. Ni inte har den här interkulturella debatten. Eller det verkar med alla med Islamiska förbundet då. Så, och bägge de här Socialdemokraterna har alltså svårt att bestämma sig för vad de ska sätta ner foten. Mm. Och det är därför det blir på det här viset. Vad tycker du då? Skulle man ha inte petat honom? Jag tycker en partikongress som väljer någon får fan också stå för det. Okay. Alltså, då var det en partiledare som heter Juholt som också petades. Ja. Längst upp, du har vinkat jättelänge. Vad heter du? Nima heter jag. Ja. Fatima är en sån här klassisk person som gillar att dra upp islamofobikortet. Okay. Så alltså, det här anledningen till att Omar blev avsatt, att han gjorde ju något. Det var inte för ingenting. Hade Socialdemokraterna varit... lyssna med. Om Socialdemokraterna hade varit islamofobiskt parti, då hade man ju sparkat ut alla muslimer. Vad som händer är här att Expo är med och skapar det här drevet. Det här drevet leder till ökad islamofobi. Om du har blivit nerringd av människor som är så här, och Islamiska förbundet representerar inte mig, så kan jag tala om för dig: hat, trakasserier och hot. Det är vad vi har fått utstå i en hel vecka. Och då har den här antirasistiska organisationen bidragit med detta. Men i debatten är det ju delat också. Det är ju många som går ut och säger att Islamiska förbundet representerar inte. Men det är ingen som har sagt det. Problemet här... Inte vi heller. Melinda, får jag klart det här. Alltså, ja, slutföra min mening till dig. Problemet här kanske är att Omar Mustafa får ju stå representant för alla muslimer. Hur många andra i partistyrelsen får stå representant för så mycket som man får? Om man får slutföra så kommer en poäng. Vad säger du? Som jag sa, alltså, har man väl valt honom, så då tycker jag då får man också stå upp för det. Och i synnerhet som man har sparkat två veteraner. Varför? Kunde ni inte men däremot, så då? Vad ger ni själva för betyg? Han fick ju in foten och sen åkte han ut. Frågan är om han skulle blivit nominerad. Ja.
Nej, jag måste säga att jag också delar uppfattningen att det var ingen lyckad process. Mm. Och det här har ju partiet tagit till sig, den här kritiken. Så att det här är ju definitivt någonting som vi behöver titta på framöver. Men jag tycker att det blir lite fel när man säger att Omar Mustafa representerar ju egentligen sig själv naturligtvis i partistyrelsen. Och jag är övertygad om att han är en bra person. Jag har aldrig frågasatt honom som person. Men det här handlar om symbolvärdet. Och sitter han... Han är ordförande i Islamiska förbundet. Och det människor ser... Det människor ser är att vi har valt in ordförande i Islamiska förbundet. Och det kan vara okej. Det kan vara okej. Men då måste man definiera vad är Islamiska förbundet. Och vill vi lägga legitimera Islamiska förbundet, och jag anser inte att vi ska göra det. Det som är problemet här, det ser vi, det här har varit problemet med hela drevet. Vem som helst ska komma och påstå vad som helst om Islamiska förbundet, om oss, hitta på stadgar som hon gjorde. Mona Sahlin går och kastar anklagelser om antisemitism. Expressen går ut med att Omar tjänar mångmiljoner i hemlighet. Ja. Allt har kunnat spridas i det här drevet och ingenting har gjorts åt saken. Varför? Jo, för att vi Islamiska förbundet, och vi är skyldiga till allt som muslimer, så länge inte motsatsen bevisas. Makdisi har inte blivit ifrågasatt en enda gång sedan hon kom in i partistyrelsen. Expo har inte kollat Makdisis bakgrund eller var hon kommer ifrån. Annars hade ni säkert skrivit någonting. Och det är ett problemet, för att alla människor kan du hitta saker på. Det finns ett ordspråk som säger, man finner det man söker. De har verkligen försökt på alla sätt. Okay. Och hittills, ingenting har Omar gjort själv. Okay. Så här visar att det är första politiken de som får sluta. Vi har ju tagit upp den här organisationen Tro och Solidaritet, som är Socialdemokraternas religiösa organisation tidigare, den kristna organisationen. Och jag tycker också att det är en viktig debatt om dubbla måttstockar. Idag, nej, men lyssna nu. Snälla Fatima. Snälla du har förtalat. Nej, jag har inte förtalat. Är styrelseledamot i Expo. Vänta lite Fatima, nu får han svara. Idag har Socialdemokraterna VU-möte. Peter Weiderud som har bjudit in liknande personer, han går på det mötet. Omar Mustafa får gå. Du säger någonting om dubbla måttstockar. Ja, Socialdemokraterna har rejäla. Tack så mycket för att ni kom. Den här debatten lär fortsätta, det hör ni. Tack så mycket. Ja, nu ska det handla om ett dansprogram som också väcker mycket känslor. Det heter Blackman, och känslorna väcks framförallt här i Sverige, ska vi säga. Och det handlar om, lite snabbdraget, två män som sitter i en soffa i en halvtimme ungefär och diskuterar och bedömer nakna kvinnors kroppar. Och de här kvinnorna får inte säga något. Titta, så här ser det ut. Kan du bevæge dig bare en lille smule, bare et par skridt den ene vej og den anden vej? Ja, det er fint. Det er dejligt. Jeg må sige, du har en flot krop. Du har nogle... Er dine egne bryster, det må du ikke sige. Du må slet ikke svare. Jamen, det kender vi svaret på, kan vi? Altså, det her, jo, det har vi jo selvindsættelsen i huden. Det er jo ligegyldigt, fordi de er flot nok. Nu er jeg normalt til mindre bryster, men jeg må indrømme, de er flotte. Og så du har de der små ben, de der pæne ben. Jeg ved ikke engang, om min hånd ville kunne håndtere sådan et bryst. Jeg har aldrig kunne finde ud af det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med store bryster. Det er aldrig jeg ikke god til. Men det kan jeg jo nå at lære endnu, så sådan er det. Men det er jo noget med, det er jo netop ens egen dimensioner kommer lige pludselig i spil der, ikke? Nå, det har jeg nu ikke problemer med. Ja, jag säger välkommen till Sofia Fromberg. Du skrattade lite när du såg det här. Du är redaktör för programmet. Ja. Vad är syftet med programmet? Varför gör ni det här programmet? Ja, men först och främst så gjorde vi det här program, eller lade det här program, fordi att Thomas Blachman själv kom med idén till oss. Och han hade rent faktiskt en mission med det här program, nämligen att undersöka vårt förhållande till kvinnokroppen i det moderna samfund. Han har en tes om att vi på den ene sidan liksom ikke vil tale om den, eller almindelige mænd ikke må tale om den i det daglige rum, men overlader alt samtalen til pornoindustrien. Mm. Og det var det, han gerne ville undersøge, om man i virkeligheden kunne skabe et nyt rum, hvor mænd kunne få lov til at tale og hylde kvindekroppen. Politisk korrekta, siger han jo. Og jeg ved jo, han siger også, jeg skal faktisk ned, at kvindekroppen törstar efter en mans ord. Jens Lillestrand, törstar kvindekroppen efter en mans ord på det här sättet? Ja, det skal du inte fråga mig om. Nej, det kanske gör den inte. Herregud, så alltså, förlåt. Men vi får ju höra det hela tiden, så det går inte en...
en sekund, en dag, alltså en minut utan att kvinnokroppen blir bedömd. Alltså det, så här, det här är ju ingen skillnad, absolut. Det är väl, man kan säga att det är härligt och frigjort att det sitter två män som liksom kan snacka om en tjej, men alltså det händer hela tiden. Alltså, det enda jag kunde tänka på var att han saknar knullrufs, men han har inget hår. Alltså, det, är här, ja, det var ju en logisk förklaring. Det är en svensk stor, men... Lille bitte smule svårt med att förstå svensk, men jag ska pröva bäst möjligt. Men jag vill bara säga att Blackman, han är ju netop ute i det syfte att pröva att skapa ett rum där man kan tala om kvinnor på, och kvinnokroppen på en respektfull måde. Det är ett problem idag att vi inte lämnar män tala om kvinnokroppen i det dagliga rummet, men att vi kun överlåter talen till pornoindustrin. Men Jens Lillesand som man då, tycker du att han kommer med ett nytt sätt för män alltså, att prata om kvinnokroppen? Tala om kvinnan på ett respektfullt sätt utan att hon får tala tillbaka. Att hon inte får säga. Hur kan man tala om en kvinna på ett respektfullt sätt när själva grunden i formatet är att hon måste vara tyst och stå där naken? Ja, men det kan man, för det här koncept går ut på att vi ger ordet till mannen. Men de och det kan jag inte se något problem i. Det här, det är ett ögonblick av det mannens rum. Jag vill riktigt gärna höra vad mannen har att säga om kvinnokroppen. Du vill som kvinna höra vad... Det enaste jag får att höra, det är de bilder som blir presenterade i Paradise Hotel, i modellkonkurrenser, i retuscherade kvinnebilder, i ugemagasiner. Jag vill gärna höra, och vi får puttet alle mulige billeder ind i hovedet af fordomme af, hvad mænd i virkeligheden, hvad mænd tænker om kvindekroppen. At de vil have store bryster, og de vil have meget tynde modeller. Jeg synes, det er befriende at få lov at høre, hvad de i virkeligheden tænker. Og det er jo kun den ene del af det her program. Nu præsenterer du det meget groft. Ja. Det handler ikke kun om to mænd, der sidder og bedømmer en kvindekrop. De bedømmer den først og fremmest ikke. De bruger den som inspiration til en samtale. Fast og jeg vil inspiration, gerne lige sige, at det er super vigtigt, at jeg kommer fra en kanal, som hedder DR2 i Danmarks Radio, som er en samfundskanal. Det er jo først som en samfundskanal, ja. Og vores opgave er at skabe debat om væsentlige emner i samfundet. Og vi så rent faktisk, at der er et issue her. Der er et rum, hvor man ikke længere må tale om kvindekroppen, og i øvrigt et rum, hvor man også kan tale om den nye manderolle. Blackman har et problem med manderollen. Det er helt tydeligt i det her program. Og det er den anden del af det, det er, at han er ude at undersøge. Karl-Johan Rebinde, kan du se, at det finns noget respektfullt i det? Eller ser nu har jeg jo set et helt program, mere end bare den her lille snutten. Og jeg reagerer nok ret først, hvor jeg tænkte, at det her er utroligt provocerende. Derfor at det er jo så, at kvinnan har været et objekt i tusentals år. Og når jeg ser objekt, så mener jeg ikke bare for betraktande, utan faktiskt en egendom. Kvinnor har varit mäns egendom, styrda av män i tusentals år. Så att det här blir ju naturligtvis oerhört provocerande. Fortfarande på 60-talet var det alltså inte ett brott för en man att våldta sin egen fru så att, i Sverige. Så att vi har en ganska lång historia där kvinnan faktiskt har blivit väldigt utsatt. Så det här blir ju ett otroligt provocerande format. Men så ägnade mig åt att lyssna på vad de faktiskt sa. Och det intressanta var att jag upplevde att den kvinnan som det var en annan kvinna då i det programmet, hon ägde golvet. Männen var väldigt osäkra, mycket mer rädda och lite trevande. Hon skrattade åt dem, tyckte de var ganska roliga. Och det var väldigt intressanta saker som sades. Det jag skulle vilja se vore faktiskt en seriös också omvänt att det är två kvinnor som bedömer en mans kropp. Mm. Därför att det är väldigt intressant vad den nakna kroppen sätter igång i oss människor. Att det är fortfarande så mycket tabu. Du har också sett lite, Jens, men, eller? När blev det okej i ett modernt samhälle att använda människor som rekvisita? Nu säger du att nästa gång ska det vara en man. Varför inte ett naket barn? Det vore väl fint? Eller en naken jude, eller en naken muslim, eller en naken svart person, naken handikappad. Varför stannar vi vid den nakna, tysta kvinnokroppen? Objektifiera alla. Det kommer inte an på vad det är man gör, men det kommer an på hensikten med det. Och det jag kikar på när jag får ett programförslag som det här, så är det, är det en hensikt med det? Och jag ska inrömma, första gång jag såg konceptet, så hade jag en automatreaktion där sa, det kan man inte. Men har du såg det för att du kände dig själv, det här kan man inte göra. Det varede i to minutter, men det var min automatreaktion. Og så var det, jeg begyndte at gå ind og undersøge og tænke, hvorfor er det, jeg får det sådan?
Vad är det som problemet är? Vad är problemet med det här? Och så gick jag in och kikade på hans beväggrund. Och vad önsket var med det här program? Och önsket var hon nettopp att lära sig. Respektfullt, smått. Sätt den här situationen. Det är ett helt gäng ungdomar här idag. Om någon av er hade blivit bedömd utifrån ett foto, kanske naken, kanske påklädd på det sättet som de gör, så hade vi kallat det för mobbning. Då hade vi liksom pratat om det på ett helt annat sätt. Nu är det en kvinna, vi är väldigt, väldigt vana vid det. Jag tycker att jag kan ge dig en mycket bättre programidé. Det är på ingen måte mobbning. Ja, men du kan visa dig då, varför sätter ni inte ett gäng kvinnor i en studio och får prata om sitt förhållande till sin kropp i sådana fall, så man får ta den diskussionen med sig själv? För att det är det samtalet som de flesta nordiska länderna saknar idag. Att vi aldrig någonsin får prata om oss själva, för att det är alltid någon annan som säger att vi ska vara smala. Alltså han rör sin hand och säger, jag kan inte om jag skulle kunna handskas med så här stora pattar. Ja. Alltså, ja. Och precis, det syns jag också är intressant, för man kan i verkligheten ställa spörsmål i det här program. Vem är det som egentligen är avklädd? Vem är det som sitter nöjen? Du menar att männen ser, är mer avklädda på ett sätt än vad hon är? Kvinnan står nöjen, men hon är smuk, hon är i sig själv. Hon till och med skrattar lite av dem. Men männen sitter där och blamerar sig. Och vi har rent faktiskt att tala om Thomas Blachman, som är en rätt stor personlighet i Danmark. Ja, han vill säga idol, han ger faktiskt rätt mycket av sig själv. Han sidder og viser svage sider, altså bare flanker. Han ser altså, en masse naken. Af sig selv på en. Du ville komme ind. Har du sett det programmet? Ja, jeg har tittat på det nu, og jeg forstår ikke egentlig, hvad som er så farligt med det. Vi er fuldstændig hysteriske i Sverige. Samtidigt så har vi Fråga Olle. Det var Fråga Olle-dokumentär. Ja, Fråga Olle har vi ju kört. Vi hade Malena Ivarsson för några år sedan med en karl som stod bakom och viftade, fläktade. Vi hade senast var någonting gravida kvinnor i Amerika. Någonting som gick runt och valde kläder och verkligen gjorde sig själva till åtlöjde. Löjer då. Så, kan du mena att det här inte är det? Ja, men det är bara en hysteri. Det finns väl andra grejer, för man nu är feminist. Finns det inte andra saker man ska jaga som är viktigare då? De piskar en tjej på Maldiverna som blivit våldtagen av sin styrpappa. Och ingen reagerar på det. Maldiverna för 30 år sedan gick alla omkring halvnakna. Idag går alla runt med niqab. Vi klappar liksom händerna längst upp. Vad är problemet egentligen? Stibjörn vill in här. Ja, det här påminner om 70-talet. För då satt man också och diskuterade vad man får visa på tv eller inte. Alltså, idag finns ju all skit som man kan tänka sig på nätet. Och skillnaden mellan tv-apparat och den här datorn flyttar ihop så att säga. Så det här måste vara sista debatten om vad som man får på tv. Det är det första. Det andra är ju att det är ju männen här som blir avklädda. Alltså det är sådana här karar som ger oss andra män dåligt rykte. Hade jag sett det här utan att veta vad, hade jag trott att det var blodig ironi för att driva med manssläktet. Okay. Så det är klart, det är möjligtvis det är ett argument för att man i så fall inte ska visa det på anständig tv. Men sånt här kommer ju hela tiden i varenda jävla bildskärm som vi alla har. Så, sista debatten. Ja. Men undrar, vad tror du, för det har ju väckt en del kritik i Danmark, men det är ju mer kritik i Sverige. Vad tror du beror på det? Ja, men jag ska ju inte göra mig klok på det svenska samfundet. Det är ju nog bättre än jag till att svara på. Men jag vill gärna lige starta med att säga det. Det kan ni debattera när jag har gått. Jag vill bara gärna säga att det här det är ju också sett som en slags experiment. Vi har köpt den här idén för vi syns det var något väldigt intressant och debattskapande och undersökande i den. Och så har vi lagt det som ett experiment i en slags konstinstallation. Det är ju ett smalt program i verkligheten. Det är också märkligt till tider. Men det är ett experiment. Varför får kvinnorna prata? Och jag syns i verkligheten att det är en hyllest till kvinnor. Ja. Jag syns på många måter det här program är en hyllest till kvinnor. Det är en hyllest till kvinnor. Och vad så talar vi på så många andra tidspunkter. Ja. Jag syns det är en hyllest till kvinnor för att vi också får lov till att se att hon är tyst. Varför får hon inte prata tillbaka? När hon frågar till exempel, är det dina riktiga bröst? Då får hon inte säga någonting. Ja, men det är för att de har valt det. Det är ett redaktionellt val att det var konceptet. Och jag kan säga som redaktör på Danmarks Radio, skulle jag självklart säga, när de kommer med ett sådant val, så skulle jag säga fra, hvis jag syns det var för gränsöverskridande. Så ska vi säga rätt till namn att det är ju inte bara unga kvinnor, det är ju äldre, gamla kvinnor som är med. Så det visar ju ändå upp kvinnokroppar som vi inte är vana att se. Men frågan är då, Jens. Ja, vänta lite bara, Jens. Det som är så otäckt, för jag vill säga, det som jag tycker är skrämmande och obehagligt otäckt med det här programmet är att Thomas Blachman har gått ut och förklarat vad konceptet är. Och det är att han tycker att vi lever i det picklöse samfund.
Det är alltså det snopplösa eller kuklösa samhället, menar han, att man i Danmark lever i på grund av de militanta feministerna. Så att det är alltså en antifeministisk agenda som ligger bakom det här programmet, att det här föreställningen om att manligheten håller på att bli snopplös, alltså samhället är på väg att bli kastrerat av feministerna och därför måste man göra den här typen av program. Och hela den här föreställningen om att samhället är på väg att bli kastrerat av feministerna, det är det som högerextremismen håller på med idag. Det är nog heller inte som jag har hört Thomas Blackman förklara det. Exakt, till mig, som står det på Danmarks Radios hemsida, det är exakt den förklaringen som finns. Ja, det är korrekt att han säger att... Det är ju liksom bara vulgär propaganda. Om du skulle lyssna lite på deras, vad de faktiskt säger... Ja, men om du lyssnar på mig som faktiskt, tjej... Men låt honom prata klart. ...så är det faktiskt väldigt mycket intressant. Och jag upplever det precis just så som du sa. Att jag insåg efter en stund att det är männen som verkligen är nakna här. Därför att de är mycket mer avklädda. Därför att de pratar och de säger ofta saker som man tänker, kan man säga sådär. Får du och den bilden när du ser dem? De är väldigt modiga. Och sen är det dessutom så, de här kvinnorna, det är väldigt tydligt att de är där frivilligt. Och det, att jag ser till exempel det första programmet. Det är väldigt tydligt att de har makten över situationen. Det är kvinnorna som äger rummet. Får du också den bilden av att de liksom äger rummet? Nej, jag får inte det. Jag går tillbaka till det som du sa först, Linda, att... som han säger i början, att kvinnokroppen törstar efter mannens ord. Jag törstar efter samtalet och männens tillit till min intelligens utöver min sexiga kropp. Alltså att samtalet någon gång skulle kunna komma lite längre än till mina kläder och till mitt utseende. Alltså, det var så. Vi har två publikröster som har viftat. Ingela, så där du ska få svara sen. Ingela, jag vill vända på... Jag har lite svårt att förstå din danska, men jag hoppas att... Det... Hon fattar inte dig heller. Då är vi två. Ingela, vad vill du säga? Ja, jag vill vända på hela den här debatten. Då, va? Ja. Antag att det är två damer, tanter i min ålder. Sätter oss ner och... Ja, titta till exempel, jag ska inte se så rädd ut. Nej. Jag ska inte klara det. Och liksom bedömer helt, jag menar, då bedömer man ju det som, hur ska jag säga för att vara anständig här nu? Det som står ut på mannen då, va? Ja. Det hade inte varit så roligt att få de kommentarerna. Och dessutom... Du tänker på kvinnorna som står ja, där? Ja, precis. Dina företrädare. Vad säger du? Dessutom... Du skulle vara med där. Tänk alla barn som sitter och tittar på detta. Jag minns ju själv när mina barn var små. Jag skulle förklara för dem. Vad är en porrklubb, mamma? Och jag fick berätta det då. Ja, okej. Okay. Ja. Men vad sa du? Du tycker inte det är något problem? Du skulle... Nej, vad skulle ifall det var tvärtom? Vad hade det gjort? Jag kommer ihåg bara för 30 år sedan slog alla topless på stränderna i Sverige. Vi båda nakna när vi var små. Det är det ingen som gör längre. Det är ingen som duschar i skolorna längre. För alla är livrädda för att visa sig nakna. De bygger om skolorna i Stockholm med bås. För de tar bilder med mobilkameror. Det är ingen som... Det är ett jätteproblem. Och vad är det? Jag tycker det avdramatiserar nakenheten. Vad gör det egentligen? För nu, det har ju blivit så fult att visa sig naken. Så ingen går in i duschen efter gymnastiken. Men det är ju jättebra att du påminner om det här. Ja, men det är jättebra att avdramatisera. Det är ju sexualiserandet av kroppen. Att vi fotar. Att det liksom är, jag tror tvärtom mot vad du säger nu. Du säger att man bygger bås i skolan för att barn inte ska duscha tillsammans med man fotas. Ja, för att folk har rätt idag att bedöma din nakna kropp. Det är så här, det går ju hand i handske. Det är så det funkar. Om en gubbe på tv får sitta och liksom säga att så här ser ut och så här stora är bröst och jag tycker så här om ett rakat sköte, ja, då är det helt okej att fota en 10-årig tjej och lägga upp på internet och säga vad man tycker om den kroppen också. Mm. Det är ingen skillnad. Längst upp, du har viftat länge, sen ska du få svara. Vad ville du säga? Kvinnor har varit förtryckta i världen så pass länge. Och de har nästan varit, som du säger, som ägodelar. Inte nästan, utan faktiskt. Nej, de har varit som ägodelar åt män. Och vi har jobbat bort detta i Norden. Eller ja, i hela världen har vi försökt jobba bort detta en gång. Jag tycker det är ett stort steg att ta tillbaka. Alltså, män sitter där bara och bedömer den utan att hon ens kan svara. Jag förstår inte varför vi ens skulle behöva ha sånt. Alltså, jag skulle inte själv vilja bli bedömd. Så jag förstår Sofia, inte nu får du svara. Det har varit mycket på en gång nu. Jag tror, man ska passa väldigt mycket på med att bortcensurera kroppen i samfundet och vårt förhållande till kroppen. För vi kan ju inte löpa bort för det faktum att vi bedömer varandras kroppe
i vardagen, när vi träffas, när vi ser henne, när vi prövar skåra henne. Det är en del av spelet, och ja, vi ska bedöma på hjärne, på intellekt, men också på kroppen. Och jag tror i det ögonblick att vi bortcensurerar den samtal från det offentliga rum, så riskerar vi att överlåta samtalen till pornoindustrin. Det men att det bara är kvinnorna, kan du förstå att det är det som upprör då? Där fruktar jag ju, när vi överlåter den samtal till pornoindustrin, så är det vi överlåter våra unga människor till att de tror att det är den måde vi ska leva på. Själv unga män, de tror att de ska ta pigen i undskyld med språk. Så försöker att flytta fokus från porren. De möter henne och pigerna tror det är sånt. De ska göra det. Men vårt sätt att flytta fokus från porr. Allt det som vi har här borta, det är den här vanliga typiska bortförklaringarna för att kunna vara så sexistisk och reaktionär och kvinnoföraktande som man bara kan. Och så har man de här roliga förklaringarna om att nej, men det är censur eller det är så naket. Varför ska vi inte få visa oss nakna? Det är bara svepskäl för att få exponera samma slags vidare sexism. Men det är ni som är, ni som är emot det här, vill ni sätta filter på internet också där man tar bort nakenheten? Men det handlar ju vill om ni sätta filter? Vill ni inte sätta filter på internet? Men, så då har vi diskussionen avslutad. Ni får fortsätta nu efter program. För nu är det slut. Det är tillbaka nästa torsdag. Hej då. Tack för idag. Is everyone? Nya ansikten. We have a new head of news to impress. Late, late, late. Och nya eldar att släcka. I wish you told me before you did such a stupid, wonderful thing. And what would you have done? En ny säsong av serien om TV:s barndom. Good evening and welcome to The Hour. The Hour, säsong start söndag klockan 22 i ettan. Vad är det man vill se i Eurovision? En blondin med en röd skumgummiboll. Så göttigt skvaller. Vals är alltid vals. Två pantomimmänniskor med vita masker. Nej, men det är en låt. Och den är i alla fall någonting annat. Det är en mål. Det är bra mål. Vi lyssnar på alla bidrag och väljer ut favoriter. Skyhög favorit på förhand. Det kan bli väldigt, väldigt roligt. Det kanske visar sig att hon kan. Så är det bara. Inför Eurovision start söndag klockan 21 i ettan. Ta del av livet som en manlig modell om en halvtimme i första delen av Modellpojkar. Först upplever vi synergin mellan musik och mode. Säsongens första fashion tar oss till Berlin. Jag tycker om vackra.